kan hållas på noll poäng om man rycker ifrån till en 24-poängsledning så är det gott nog. Men han får inte slarva med bollen. Här kommer Tjoka, snor den från Palmblad. Tjoka lägger. Poäng bättre än de här och nu bevisar man det också så här långt i alla fall. Ja, det är öppet spel nu. Alla som tar treer lyckas med det. Men Robati Niftaliev. Det är Karalsson. Turen tar aldrig ner den, håller den högt, lägger i den. Tjoka. Tjoka går högt och bra. Tufft avslut av Tjoka efter skottet. Knuff i ryggen. Sina golv med sin andra foul. För Sverige. Ringström med 5 poäng. Och Tjoka får i 2 poäng. Ja, det vet inte fasen, men det är ju domaren som dömer. Det tur det. Det där är en kontakt som är över hela. Tjoka. Levin. Tjoka gör ytterligare. Får de inte helt bakom sig? Nej, nej. Jag tror Levin ville ha en charge på sig i det.